De här filmerna ska handla om respiratorisk svikt. och Vi tar det från grunden och börjar titta på en enskild cell. En förutsättning för mänskligt liv är att vi kan frigöra energi, oftast från glukos, vilket kombineras med syre, vilket bildar koldioxid och vatten. Detta är kroppens cellulära respiration. Och hos en vuxen människa i vila så konsumerar man ungefär 200 ml ren syrgas vid atmosfäriskt tryck per minut, vilket genererar ungefär lika mycket koldioxid, lite beroende på vad man har för kost. Jag skriver det här. Det är därför vi är beroende av luft som håller 20 syre och knappt någon koldioxid. Kroppen är skapt för att oavbrutet upprätthålla det här gasflödet från atmosfären till våra celler. På mikroskopisk nivå har vi kapillärnätet där det aldrig är längre mellan en cell och blodet än att syre och koldioxid kan följa sina koncentrationsgradienter och diffundera. Genomblödningen av kapillärerna, eller perfusionen, upprätthålls genom kroppens cirkulation och cirkulationssystemet. Hos en vuxen människa i vila kan det röra sig om ungefär 5 liter per minut. För att komma åt luften så andas vi. En vuxen människa tar mellan 14 till 20 andetag per minut, vilket blir ungefär 7 till 10 liter luft per minut. Det här är kroppens ventilation. Det vi vill uppnå är alltså ett gasutbyte mellan luft och blod. Och Det sker i lungornas minsta enhet, alveolerna. Det här oavbrutna flödet av gaser från luften till kroppens celler och tillbaks är kroppens respiration. Och Om systemet inte räcker till för att täcka kroppens behov, då befinner vi oss i ett tillstånd av respiratorisk svikt. De kommande filmerna kommer att gå igenom ett antal av de här mekanismerna och fysiologin och bakgrundsmaterialet som behövs för att förstå dem.